Det här är tävlingen som Helena Ekholm själv tycker att hon borde ha bäst chans i. Fyra skytten, längre och inte lika snabb åkning. Ändå har hon aldrig lyckats på ett stort mästerskap. I OS för ett år sedan vann norskan Tora Berger. Idag är hon etablerad toppåkare och alltid ett hot. Men så här långt i VM är det tyskan Neuner och finskan Mäkeräinen som dominerat. De har varsitt guld och silver. Ska Berger försvara sitt OS-guld? Ska Neuner och Mäkeräinen fortsätta sin dominans? Eller ska Helena Ekholm äntligen lyckas på den distans hon själv tycker passar henne bäst? Det här är skidskytte-VM 2011. Det är dags för damernas distanstävling. Ett Sibirien som lever upp till sitt kärva rykte. Sjunde dagen av mästerskapet är en prövningarnas dag minsann. Inte bara för att det handlar om damernas distanslopp över 15 kilometer. Hej och välkomna ska ni vara till Hantimansys. Nej, det är också ett tufft väderläge minsann. 15 minusgrader, snöyra under dagen. Det har varit ett pepprande. Och sen den starka byavinden som kommer att spela en roll på vallen, Kalle. Hur påverkar det här åkarna? Det blir otroligt tufft. Framförallt i stående momentet kommer att ta tag i åkan och i bössan. Och det kommer att blåsa som bara det en stund tar sig. Eller vara kall och vänta när det mojnar. Och det är många faktorer som spelar in. Och det kommer att bli en prövning. För det är kärvt före drivsnö. Tuffa 15 kilometer som damerna har framför sig. Och riktigt intressant. VM-drottningen är tyska. Hon heter Magdalena Neuner och har vunnit ett guld och två silver hittills. Hon gör faktiskt sin första individuella distansloppstart i VM-sammanhang. Men det finns skäl. Hon har haft problem med sitt skytte men jobbat hårt med det. Nu känner hon sig kanske redo. Hur många gånger har vi inte sett Magdalena Neuner rusa fram i spåret på väg mot den ena segern efter den andra? Men så har det varit det där med det sista stående skyttet. Och nu handlar det bara om huvud och mental fokusering för Neuner här. Hoppsan. Nu är det illa för Neuner. Nu måste hon samla sig, göra ett break. Nej, hon måste breaka och ta om. Hon hade lite otur där måste vi säga. Det var en kant ut klockan 6. Men nu är det riktigt tufft för henne. Det kan bli mer i år. Ja. Nu är det... Fem bom! Kan du begripa? Nej, jag kan inte det. Det är obegripligt. 2007 or 2008, I was scared about the shooting. I had a horror movie. Oh no, I don't hit the targets. And now I enjoy. I smile and think, okay, I got you. And this, yeah, that's a great feeling. It's really special for me. Vi ser fortfarande lite bommar i sista stående, men det är inte längre de där genomklappningarna. I think I have a lot of experience now. I'm a little bit older than about 2 years or 3 years. I trained a lot, especially in the mental training, and this was very important for me. It was hard to hear every time Magdalena can't shoot well, and yes, I trained a lot. This was very good for me. Hon blev OS-drottning i skidskyttespåren i Vancouver förra året med två guld och ett silver. Här i Hantimansisk har det blivit ett guld och två silver på tre starter. Nu väntar den tuffaste skyttetävlingen. I have no individual medal. Yes. I have to run tactic, a really good tactic, I think so. Kaiser is very, very strong this time. And yeah, I will do my own race. Ja, Staffan Eklund på vallen, angående Neuner. Två bom på 40 skott hittills i VM. Hur ser du på Neuners chanser idag i den här vinden som är? Ja, alltså, jag tycker väl att Neuner har ju självklart gjort stora framsteg, framförallt i sitt ståskytte. Men idag tror jag att det kan bli lite svårt. Hon har väl inte bevisat, tycker jag, när det är den här typen av förhållanden riktigt som det är idag. Då, med ganska mycket vind, kastvindar, att hon... lyckas hålla i sina ståskjutningar, men man vet ju aldrig. Jag tror att det kommer att handla mycket om de här som vi är vana att se
goda skyttar även när det kan vara sämre väder. Jag varnar och flaggar väldigt mycket för en sån som Tora Berger till exempel, så vi vet ofta kan vara ganska borta från andra tävlingar och helt plötsligt slå igenom då, speciellt i den här tävlingsformen. Intressant, vi ska prata vidare om det, men vi ska först prata om Sveriges hopp i den här tävlingen som heter framförallt Helena Ekholm, som ju tog ett VM-brons i jaktstarten i söndags. Hon har dessutom i vinter varit på pallen i 2 av 3 distanstävlingar. Lotta Fahlberg har träffat henne och pratat om just det viktiga skyttet. Att man nu i distansloppet får en tilläggsminut och inte en straffrunda på 20-25 sekunder när man bombar gör att åkarna kan börja fundera lite extra när man kommer in för skjutning, och det är något som kan synas på vallen idag. Man blir lite mer noggrann. Det blir man absolut. Det är väl kanske det som är fel ibland, det är då man bombar lite mer istället. Så jag ska försöka bara köra mer som jag gjorde sist. Men varför blir det så? Man tänker ju att är man mer noggrann så borde det bli bättre. Ja, men det är det som inte blir bra, för då blir det mer att du spänner dig mycket. Och då skjuter man sällan bra. Helena som tog brons i jaktstarten i söndags har varit 3, 24 och 3 i säsongens distanslopp. I den senaste distanstävlingen i Ropholding i januari sköt hon 4 nollor. Det är klart jag som håller på pallen, då har jag varje gång jag står på startlinjen och ja, känner att nu kan jag slappna av efter bronset jag har, att jag kan ut och ha kulor och kanske det kan bli 5 medaljer. Känns det så, som att det är mer avslappnat nu? Ja, det gör det. Det gör det absolut. Jag behöver liksom inte, vi hade satt upp som mål att ta en medalj och liksom bara skjuta den framåt hela tiden, då blir det jobbigare, mer press varje tävling, så nu kan jag slappna av. Vad tror du blir de farligaste konkurrenterna med tanke på hur den här banan ser ut och vad som har skett tidigare under det här VM:et? Oj, jag tror det kommer bli många konkurrenter, men framförallt Neuner och Mäkareina är i fantastisk form, och när de också skjuter så pass bra som de gör så blir de livsfarlig. Sen Henkel tror jag kommer bli farlig. Tora Berger, det kommer vara många om det. Du som har följt Helena extra noga idag och inskjutningen, vilka förhoppningar har du på henne? Ja, Helena ser som vanligt väldigt samlad ut, skjuter fantastiskt bra och ja, det skulle väl förvåna mig om hon inte har en toppplacering, men det är lite grann som hon själv antyder att det handlar otroligt mycket om just det här, att få det här flowet, slappna av och ja, helt enkelt inte göra något extra, framförallt inte bli passiv utan göra sin grej, då kommer det här att gå jättebra. Ako, Anna-Karin Sidek, vann ju världscuppremiären på just distans i Östersund. Hur ser du på hennes chanser idag med tanke på blåsten? Ja, alltså Anna-Karin vet ju, brukar kunna få lite jobbigt när det blåser, framförallt i ståskyttet då. Men jag tycker väl att någonstans som jag jämför hennes mixstafettinsats kontra det som jag har sett de senaste dagarna idag, så har jag en känsla av att ja, hon är också trots allt ändå en av de här tjejerna som faktiskt med sin rutin och erfarenhet kan komma igenom och hamna väldigt högt upp i ett sånt här lopp. Det låter bra det, vi ser fram emot detta. Vi ska också varna för, vi har nämnt dem tidigare, Kajsa Mäkereinen, tjejen som vunnit guld och silver hittills detta VM. Och så Tora Berger, som vi har nämnt, den olympiska mästarinnan som laddar för fullt inför den här tävlingen. Hon har fortfarande ingen medalj, men hon vann den 2010 och så här tänker hon inför tävlingen. Jeg synes egentlig det har fungert veldig bra fysisk, så ja, jeg er litt langt bak, synes jeg, men sånn er det nå. Jeg synes jeg har gjort en bra jobb og er i bra slag egentlig fysisk, så synes jeg gjennomfører ja, to veldig gode individuelle konkurranser nå. Jeg synes stafetten fungerte også bra, så ja, det er bare å få rettet litt rampen av skytingen, så er det muligheter for å hevde sitt toppen. Tora Berger går ut först utav favoriterna med nummer 2. Christer och Kalle har stenkoll på de övriga bland svenskorna då. Varsågoda. Ja, här ser ni väderförutsättningarna. Det är 15 grader, det är minus 13 i snön och det blåser. Ja, riktigt, riktigt besvärligt. Stundtals tufft som attan och så mojnade så det är nästan vindstilla ibland. Så det gäller att vara kall. Och badan? Ja, de kör en 3 km slinga som de avverkar 5 gånger, 5 varv på. Och det är en medeljobbig bana, men långa, långa slakmotor. Och det gäller liksom att hålla i tempot på de flacka partierna med tanke på det kärva föret som är. Så de har ingenting gratis idag.
står 15 km där, men ska vi vara riktigt, riktigt noga, det kan man vara ibland, så är banan 15 270 meter lång. Fyra skjutningar, liggande, stående, och Bom är som vanligt när det gäller distans. En minuts tillägg och Brankovic ifrån Slovenien sticker iväg. Kommer inte att ha med det här att göra idag, påstår jag. Nej, hon har inte alls den speed i benen som hon hade för 3-4 säsonger sedan. Men däremot ibland kan hon slå till och skjuta skapligt bra. Och däremot, Tora Berger förstås, har gjort ett bra VM som hon sa själv alldeles nyss. 7:a och 5:a. Ska hon fortsätta den serien nu så är hon på pallen idag. Och jag vet att hon väldigt gärna vill dit, och det här är ju en mästerskapstjej. Absolut, och hon har stora, stora möjligheter, och hon är, gillar liksom när det är stora tävlingar, och hon är säker på skjutvallen när det bränner till. Bra riktkvinna för oss i den här tävlingen förstås, Tora Berger. En annan intressant grej också med banan nu, när det blåser så mycket som det gör, så gäller det för åkarna att leta upp den här lite hårdare ytan som finns på, ute på banan, där det går lite lättare, så att man inte hamnar i den här drivsnön som ligger ute på spåret, för då blir det extra jobbigt. Här ser ni de svenska namnen idag. 20 Sidek, 2 segrar i karriären i distans. 35 Ekholm, 3 segrar på distans. 58 Nilsson som bäst, 6:a på en distanstävling i världscupen. Och 73 Jenny Jonsson som bäst, 18:e. Det har körts 3 tävlingar i vinter på distans. Sidek vann i Östersund. Berger vann i Pokljuka, och Olga Zaitseva, ryskan, vann i Ropolding. Men Zaitseva sägs vara sjuk, kommer inte till start. Stämmer bra det, hon ersätts av Jurlova som var 6:a på sprintloppet. En annan som inte kommer till start, som faktiskt kunde ha varit med och fightat här, det är Kvostenko, ukrainskan, som är väldigt bra skytt. Och under de här omständigheterna så hade hon passat bra, men hon är alltså inte med, ersätts av Vita Semerenko. Och här sticker nästa norska ut, Ann-Kristin Flatland. Som jag har gjort, det vet ni som följer oss, en riktigt, riktigt bra tävling i vintern när hon vann sprinten i Oberhof. Här var hon 34 på sprinten och kom inte till start i jaktstarten. 6:an är Eva Tofalvi, rumänskan. Kan faktiskt överraska idag, ja, den här tjejen. Faktiskt kan hon göra det. Hon har varit på pall någon gång just över distans. Det är inte ofta, men som sagt var, en liten, liten, liten minivarning för rumänskan. Vi kommer att få en mellantid vid 1,5 kilometer. Flatland på väg ut. Den här norskan är 28 år gammal. Och det var ju en liten knall när hon vann där i Oberhof. Sen dess har det inte varit så, ja, hon har en 15-7 plats sen dess. Och framförallt har hon ju ett VM-guld i mixstafett. Första tävlingen här förra veckan. Ja, gjorde en mycket stark insats för det norska laget. Ännu ingen passering ute vid 1,5. Dombrasheva här näst. Jag vet inte tusan vad jag ska säga om Dombrasheva. Hon har varit på pallen 5-6 gånger i vinter. Men det är VM 26 och 35, och det här är ju en tjej. Vad säger du? Det är mycket upp och ner. Det är berg- och dalbanekvinna. Ja, hon är ju i sina bästa stunder en av de absolut bästa i världen. Men sen varvar hon det med rejäla botterna på. VM för hennes del har inte varit någon succé så långt. Framförallt skyttemässigt, inte alls det hon är kapabel till. Nej, och framförallt i det stående skyttet. Och det kan ju bli väldigt avgörande idag som det blåser. Ja. Det såg ut här som en stund för en halvtimme sedan att det skulle mojna och lugna ner sig. Men nu verkar det komma rejäla stötar igen. Ja, vi ser det på snön som yr. Och ibland så blåser det från vänster, ibland från höger. Det växlar väldigt ner i grytan här. Så är det. Sen är det också, vi ser partiet här där Tora Berger syns i bild också, så är det ju mycket, mycket stark vind, och det kan göra så att köldfaktorn blir väldigt stark i och med att det är 15 graders kyla plus vinden som gör att det blir extremt kallt. Sol Berger på väg bort 1,5 kilometer. Brankovic passerar där nu på 4:30. Då ska vi ha Berger där om en 20 sekunder. Neuner, om vi tittar på de stora namnen, har startnummer 12. Brunet, fransyskan, 13.
Gregorin kanske kan vara med och fightas, har 21. Dorin, fransyska 22. Kosmina tror jag inte på. Berger nu 10 snabbare än Brankovic upp till första passering. McRainen har nummer 26. Henkel 28. Henkel tror jag kan bli farlig idag. Ja, det känns så. Ja, hon gjorde en mycket, mycket stark insats på jaktstarten där hon som Helena Ekholm sköt 4-0. Och så går Joel Lova som sagt var in istället för Zaitseva på start nummer 30. Valji Semerenko har varit i år 4-4-4 i de tre distanstävlingarna. Hon har 48. Och så Magdalena Neuner. Ja du Magdalena. Hur ska det gå i ståskyttet idag? Det var nära guld sist, men då sprack det. Ja, men jag tycker hon har visat ändå att hon har höjt nivån avsevärt i sin säkerhet på skjutvallen och framförallt då i stående. Och jag tror att vinden kommer att ställa till det för henne extra mycket. För hon är lite sämre än Helena och de här absolut bästa. Men nu är det en minuts tillägg Per Bohm. Har Neuner råd med en minut mer än konkurrenterna med tanke på att man kör så mycket snabbare? Det är hon och McHarrinen. Ja, det är möjligt att de kan ha det, men ja, vi får se, men det blir tufft att klara av. Om man säger att de övriga skjuter 19 träff och de har 18, så det blir knallhårt. Marie-Laure Brunet, fransyskan, iväg. 44 var hon på VM-sprinten och så sen sköt hon totalt bort sig i jaktstarten. Hon verkar inte vara i form, Brunet. Men hon får väl bevisa motsatsen då om jag har fel. Marie Laukkanen, finskan, iväg då. Hur bra kan den här tjejen bli? Kalle, du som har bra kontakt med Finland. Ja, jag tror att ger vi henne ett par år till så kommer hon definitivt att ta några kliv. Men om hon når yppersta topp, det återstår att se. Hon är ju bara 23 år gammal, så att visst, utvecklingspotential har hon. Och framförallt skyttemässigt har hon mycket kvar. Tills vidare är den här finskan som gäller. Ja, vilken start hon har fått på det här VM. Ja. Men hon har ju visat hela säsongen att hon tillhör de absolut bästa. Flatland är 11 efter, Berger uppe vid 1,5. Tofalvi är 16 efter, oj då. Ja, men du ser, det ser ut som det brukar göra när Berger går. Hon går som en terrier upp för backen. Ja, alltså nu sätter hon fart från start. Ja. Så ser det ut i alla fall. Det är så här när de brukar få vittring på pallen och på segern. Och då kommer ju den här fighting spiriten som hon är. Det är skönt att se henne fightas då. Absolut, men sen tycker jag hon visar redan nu här inne på första varvet. Ja, ja, visst. Ja. Men sen gäller det att vara taktisk här då, för det är en tung stigning här in mot skjutning som gör att ja, det är lätt att man drar på sig mjölksyra i den backen och får betala för det på skjutfallen. Brankovic kommer här och ni ser att Berger är snart i kapp. Det skiljer 30 vid starten. Sekunder alltså. Dombrasjeva startar rask. Det brukar de göra. Två bakom Berger vid 1,5. Ja, Berger har tagit in 20 sekunder på Brankovic. Ja, det skiljer inte mer än 60-70 meter mellan de två nu. Ja, i tid 10 sekunder. Berger är en bra skytt. Det behövs idag. Ja, sen ska man ha lite tur idag också med vinden att komma in då när det mojnar och sen kan vara beräknande och avvakta om det drar till rejält så att man väntar någon sekund. För att man bollar med minuter nu, så det är viktigt att man är kall. Sao estländskan 12 bakom, vid 1,5. Och nu skiljer det bara 55 meter mellan de två när de kommer in på vallen här. Vi kommer att koncentrera oss förstås på Tora Berger. Ja, det var en ruskig start från norskans sida. Det är inte så många som kommer att straffa den här tiden upp vid 1,5. Kommer en rejäl körare precis när Brankovic börjar sikta här och Tora Berger är på väg att lägga sig ner i slutställning. Kommer en riktigt, riktigt billig yrsnö om tjejerna. Noterar hennes första skotttid här på 8.50. Sidek startar 8.55 skriver vi då. Sidek som alltså har vunnit en distanstävling i år. God tur. Berger skjuter bra. Femte sitter inte.
En minuts tillägg för norskan. Och serien gick på 33 sekunder, eller 34 sekunder statiskt då. Vi kommer ju att märka nu att det tar lite längre tid än i de andra tävlingsformerna. Och ni ser hur det blåser. Oj. Nej, som sagt, nu gäller det också att ha lite flyt med vinnarna. Neuner 1,2 bakom Berger vid 1,5. Och Brankovic har ju det. Hon drar på sig 4 minuters tillägg. Ja, hon träffar första skottet, sen bommar resterande. Nästa namn att räkna med då vid vallen är Flatland. Precis på väg in mot vallen där. Och Marie Dorin, fransyskan, kommer till start. Har gjort en bra distanstävling i vinter, de var femma. Har ett par pallplatser, men det har varit i jaktstart. Fransyskorna har inte visat framfötterna lika bra i VM som tidigare i vinter. Ja, Dorin gjorde en bra sprint, hon var åtta, men åkmässigt räckte hon inte riktigt till ändå. Kuzmina. Ja, hon fick ju en medalj i brons där i sprinten. Men räcker hon till skyttemässigt över 4 skjutningar? Det är ju det som är frågan. Nej, och sen den här vinnen tror jag hon kommer att få lite besvärligt i stående, men hon kan slå till, det kan hon visst. Laukanen, finskan, bara 3,6 efter Berger som fortfarande leder vid 1,5 och här är Flatland. Titta på vimplarna och lite ängst, hon känner att det blåser mer än på inskjutningen. Två. Stannade där. 2 minuters tillägg. Och serien tog hela 44 sekunder för Flatland från det att hon släppte stavarna tills hon tog dem igen. Jag tror att vi kommer se många serier runt 35-40 sekunder. Absolut. Och det har också att göra med vinden, att de är lite försiktiga. Vi ser här på Tofalvi också att hon tittar upp och kikar på vimplarna. Men hon är långt efter Tofalvi. Hon är 35 sekunder efter. Visst. Men nolla hon vet. Ja visst, då tar hon ju in dem där sekunderna. Och hon kan ju göra det nu och ta ledningen. Det gör hon. Ja, Eva Tofalvi. Ja, hon är ju mycket säker på skjutvallen och framförallt i det liggande. Då har hon ju 90% under säsongen hittills. Det är riktigt, riktigt bra. Ska strax ha en tid för Sidek uppe vid 1,5. Tar en liten stund till. Dombrasjeva då. Nej, där kom en. Ser att Dombrasjeva lutar vapnet väldigt mycket när hon ligger i skjutställning. Det stannar vi en. En så här i första. Det är inte så förbaskat farligt tror jag. Det är... Nej, definitivt inte att det är gångbart för att det blåser så pass byt och det är svårt idag. Tofalvi 23 före Berger och 1,58 före Flatland. Det räcker väl så länge. Ska ta någon minut till, 1,5 kanske innan Sidek är uppe vid den där 1,5. Sauer tittar vi på, bommar första. Jag tycker ändå det är lite märkligt att tjejerna väljer att lägga sig så där långt ut på bana 1 till 15 är ju liknande och man får ju liksom åka fram till bana 1 och ta den bana som är ledig. Det blåser faktiskt betydligt mindre på bana 1 och 2 än vad det gör ute på bana 15. Henkel såg ni stack iväg, en av dagens favoritnamn. Var ju 4 i jaktstarten där hon sköt 4 nollor sist och ja, hon hotade aldrig Ekholm, men vi var lite rädda för att det skulle bli ett verkligt hot. Dombrasjeva ut 32 bakom Tofalvi som leder. Vad är det med Henkel nu? Hon är orolig att hon inte har lagt i ammunition. Hon var orolig att hon inte hade fyllt på sina magasin med patroner. Har vi någon här inne? Sidi startar skapligt. 7,5 bakom Berger vid 1,5 och så Neuner. Ja, det är en bra start av Sidi. Vi vet ju att hon är inte extremt snabb från början så det är helt okej. Okay. 16 sekunder till första skott för Neuner. Hon började skjuta också hon på 8,55. Men sätter hon allt här så är det solklar ledning för tyskan. Hon gör det.
Serien för Neuner på 32 sekunder. Gregorin är snabbt uppe vid 1,5 också. 5 bakom Berger som fortfarande är snabbast. Ja, Neuner kan bli någonting att räkna med förstås. Ja, i liggande är hon ju riktigt, riktigt stabil. Hon har ju 87% under hela säsongen på de tävlingar hon har gjort. Scardino har skjutit fullt, vitryskan. Brunet ska börja. Men är det hon börjar 20 bakom de främsta. Såg att hon tog några knäpp i dioppen och för vinden. Verkar vara ett riktigt bra beslut. Ja, då har vi en ny tvåa. Kosmina är snabb också till 1,5, 2 efter. –25 bakom för Marie-Laure Brunet. Hon är 6 före Scardino där då. 25 bakom Neuner alltså. Finskan Laukkanen klarade sig med bara en bom där. Det var mycket bra. Hon hade en riktig körare på sista skottet, men hon klarade av att sätta den då. Kosmina är snabb upp till 1,5. Här kommer Sidek, 16 bakom vid 2,6. Det här biter inte riktigt bra där. Det ser ut att det inte riktigt är drivet i Anna-Karin. Det är inte samma svung som för ett par år sedan inte. Nej, Joel också åkte hon riktigt, riktigt bra. Ja. Nummer 35, Helena Ekholm. Man kan ju undra hur hon tänker. Hur är det med skillnaden till exempel mellan masstart och distans? Vad tycker du är svårast med en distans om du jämför med masstart och de övriga loppen? Framförallt mot masstart och jaktstart tycker jag att, att man måste hålla farten själv hela tiden. Att det är en ganska lång sträcka. Hur gör du för att motivera dig då när du går själv där ute i spåret när det är så pass långt? Ja, det är väl... Ja, tävlingsmänniskan kommer ju alltid in. Man vill åka fort och... Det gör ont ibland så vill man bara, men nu vill jag göra den här plågan så kort som möjligt. McLarenen, en bakom Berger vid 1,5, så finskan är igång igen. Ja, det är de här starka åkerskorna där framme, Berger, McLarenen och Nedondra Kevakosmina. Och sen överraskar ju Laukkanen med en bra öppning också. Titta där på träden, var det isnö där, där ser Kosmina komma upp på backen. Kosmina, ja, i karaktäristisk gulsvart dress för Slovakien. Solen börjar titta fram allt mer. Och vinden just nu kommer nästan rakt bakifrån, va? Men den växlar väldeliga. Ja, det snurrar på rejält där. Har vi Ponsa, italienskan, som normalt brukar vara skicklig skytt också på vallen. Och Henkel passerar 1,5, 2,7 bakom Berger. Så har vi Sidek inne på skjutvallen också. Ja, det är hon. Hon ligger där nere, ja. Det vore lite kul med någon bild från vallen då. Ponsa får en minuts tillägg. En minut för Ponsa. Ser vi Anna-Karin uppe i vänster bildkant. Och Sidek har, som ni ser, tappat ett skott. Titta, så den bara yr om henne. Och Berger i första stående. Och då har de ju otur med vinden, både Sidek och Berger, för nu yr snön runt om. Ja, men Berger trummar på. Nej, missar fjärde. Och Sidek, nej, det funkar inte alls just nu. Nej. Men vi kommer att se det här under loppet. Det är så här, det växlar och det kommer rejäla körare där. Oj då. Det här var ju inte någon kul syn. 3 minuters tillägg för AK. Aj, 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 aj. Och Staffan Eklund skakar förstås på huvudet. Det var med Berger, var det en eller två? Vi ska se här när hon kommer ut. Hon är borta från datorn. Hon har en minuts tillägg, totalt ja, två. Totalt två, ja. Och det är bra att klara av att bara en minut under den vinden som var för henne. För det var riktigt, riktigt körigt här.
Berger är den enda som har passerat efter två skjutningar. Och nu har ju kört förbi Brankovic och bara dundrade om. Det här kommer Gregorin, start nummer 21. Tjejen som har 11 topp 11 platser. Ja. Men ingen på pallen. Nej, det är lite märkligt. Hon är på gång. Går ut som 2, 23 bakom. Jajamensan. Fullt hus. Det är alltså 6 som har skjutit fullt i första liggande. Neuner, Gregorin, Bruné, Scardino, Tofalvi och schweiziskan Gasparin. Kuzmina fick en minut. Man borde säga det också att det kan vara lite lotteri när man kommer in på vallen. För att ibland är det bättre förutsättningar. Staffan, vad säger du om AKs skytte? Ja, alltså man skulle aldrig egentligen prata om otur i sport. Men Anna-Karin kommer in, hon hamnar höger. Vinden blåser från vänster till höger. Sen skruvar hon efter första bommen. Tänker efter, ligger och väntar och så sen kommer det en helt annan vind. Och hon hamnar då alltså till vänster, så att hon bommar tyvärr 3 skott. Inte alls kul. Absolut inte kul. Nu ska vi se hur kul det blir för McLarenen. Hon är snabb. Hon är snabb den rackan. Det kommer ihåg att Neuner börjar skjuta på 8.55. Hyfsat gynnsamt läge för McLarenen med vinden kommer från vänster till höger, men inte alls lika våldsamt som när AK var inne. Andra sitter inte. Stannade vi igen för finskan, man tror. Då är jag bra med. Det stannar vid. Det är starkt. Ja. Serien på 33 sekunder för McLarenen. Har vi Dombrasjeva här. En i liggande. Nu börjar de med en bom i stå. McLarenen ut som 9, 1-0-2 bakom Neuner. Och Dombrasjeva drar på sig 2 i stå där. Har 3 totalt. Frågan är vad som räcker idag. Vad tror du? 18 träff. Ja, 17-18 träff kan räcka mycket. Ja, det kan vara så. Henkel. Och så snabb till första skott, men det är en bom för tyskan. Oj då, det där var ju ingen kul start. Nej, hon får också vinden från höger till vänster, rejält tryck där. Och hon är helt fundersam till vad är det som händer här. Men det är för att hon får en riktig, riktig vindby som kommer in och förstör hennes första skytte här. Ja, nu är det stökigt för Andrea Henkel. Ja, det blir en stressfaktor utöver det vanliga här. Liksom när man bommar och man vet kanske inte riktigt vilket håll man ska skruva åt när det far runt i kringen. Hur kommer från höger, vänster om vartannat. Så det är ingen lätt uppgift tjejen har framför sig nu. 44 sekunder tog serien för Henkel. Brittiska Lightfoot har skjutit fullt också i liggande. Ja, det är bra. Hon ligger absolut. Faktiskt sjua just nu, den tjejen. Jag måste säga, här är det liksom frågan om man måste göra den här bedömningen. När den vinden far så här kors och tvärs, då tycker jag man ska utgå från nollvind och sen faktiskt inte hålla på och skruva, utan försöka hålla istället. För när det är så våldsamt varierande vind som det är, den kan ena sekunden komma från höger och nästa 5 sekunders period så kan den komma från vänster. Så det är bättre att försöka hålla. Neuner i stå. Ja, hon börjar med en bom. Men stannar vi en så är hon bra med, men det gör inte det. Det blir 2 minuters tillägg för Magdalena Neuner. Och så Jurilova, ryskan som har gått in istället för Zaitseva. Och då ska Ekholm vara på gång om ungefär 1.45. Och så bombar Jurilova sista skottet. Och efter andra skjutet så här långt, Berger 13 före Tofalvi. Nej, 2.3 före Saue. Och 13 före Tofalvi och 1.04 bak före Dombrasjeva. Det kommer att bli oerhörda förändringar där naturligtvis. Ja, Neuner kommer ju gick till topps där och 19 före Berger. Är det lite upplagt för en liten knall idag, Kalle? Ja, absolut. En tjej som kanske klarar av att gå igenom täljen med att skjuta 0 då. Det är ju stora möjligheter åt att komma riktigt, riktigt högt i listan. Ekholm, det glömde jag säga, 4.5 bakom vid 1.5. Då har hon öppnat bra, Helena.
Och Ekholm med 4,5 bakom vid... Nej, nu ska jag... Jag ska säga vid 2,3, så Ekholm 9,5 bakom. Han har tappat några till på Berger alltså, men det är inte hela världen. Sätt skotten så går det här bra. Ny ledare in efter andra skjutning, Skardin och Vitryskan. 2-0 i protokollet, leder med 42 före Noinen. Ja, är det dagens knall? Skardino. Än så länge i alla fall. Bruné bommar. Stannade vi än så är det mycket, mycket gång bort för Bruné också. Nu ska vi ha Ekholm här snart, va? Kommer där borta på vallen. Ja. Har en några meter kvar till hon ska lägga sig ner på mattorna och skjuta för allra första gången. Ta nu bana 1 till Lena. Där är det hyfsat gynnsamt. Ja, hon åker långt fram i alla fall, Helena. Hon lägger sig på bana nummer 3. Faktiskt nummer 3, ja. Men du ser att det kommer nu en riktigt körare igen. Nu gäller det att det mojnar här när hon börjar. Bruné, en 56 bakom. Nu vill vi se. Det får vi också, tack. 18 till första skott. Kom igen, skjut nu. Du har bra vind, Helena. Tryck iväg dem nu. Sista vinden kommer nu. Jajaja. Det är underbar start! Precis! Det är så skönt. Alltså, jag är lite orolig när hon ska skjuta liggande, ja, men det kanske inte var det. Nej, men alltså, hon sköt fantastiskt fina inskjutningsserier. Och sen nu hade hon så bra vind, så jag var lite rädd bara att hon inte tar för god tid på sig så att vinden hinner komma tillbaka. Utan hon hade riktigt gynnsamt. Bra, Helena. Ja, 11 bakom Neuner. Ja, den kan bakom Neuner. Som alltså har dragit på sig 2 i stående. Vi ska ha det i tanken. Och den här Skardin då, start nummer 11. Ja. Hur länge ska hon hålla på? Det är bra skytte, vet vi. Det vet jag absolut. Åkmässigt mycket, mycket svagare än de bästa, men mycket bra i skyttet. 88 i liggande och 86% träff under säsong i stående. Hon var faktiskt 16 på sprinten och var 16 på jaktstarten, så hon har gjort det skapligt VM så här långt, den här Skardino. Och Staffan, det där var väl skönt? Ja, fast det var en riktig himla kantare som smet in. Men man ska ju ha lite tur om man ska vara med här idag, tror jag. Var det sista skottet som var längst till höger där? Jajamän, det var sista skottet. Ja, men hon hade ju gynnsamma vindar, så var man orolig att det skulle öka och öka, öka inför sista skottet. Och det verkar som att det tog i lite mer där. Ja, absolut, visst var det så. Men det är vanskligt, alltså det kommer att bli svårt. Det blir en svår tävling där, det kan jag säga. Ja, det blir tufft. Det blir helt klart tufft, det ser man. Det varierar väldeliga på skjutvallen. Så det gäller att ha lite tur. Ryskan bågade Titovets 6 efter vid 2,6. Då är hon med åkmässigt från start i alla fall. Efter första skyttet Neuner, 11 före Ekholm, 23 före Grigorin, 25 före Bruné, 31 före Skardino och 39 före Tofalvi. Och Skardino leder alltså efter andra skyttet, 42 före Neuner och 1,02 före Berger. Där stannar vi tills vidare och tittar nu på Berger igen. Ner i liggande. 1-1, det är ingen katastrof för norskan om hon håller i bössan nu. Ja, kom en bom till där. Ja, det blåser rejält nu. Man ser på nummerlappen också. Nu står det, blev det en eller två här nu då? Du ser... Det är 2 röda prickar, men bara en vit prick, som, eller en svart prick kvar. Så vi får avvakta och se vad det står 2 där. Och då skulle hon vara uppe i 4 i så fall, och Grigorin skjuter fullt, värt att notera. Bra resultat av Pons också i stort, fullt hus och går ut som 5 efter andra skjutning. Pons är italienare, ja. Italienskan. Ja, Berger har totalt 4 minuters tillägg. Och Grigorin, ska han upp på pallen idag? Ja, det kan ju bli så. 0-0 så här långt. Hon leder med 19,5. Ja, starkt gjort av slovenskan. Hon leder med 19,5, tjejen. K
Kosmina skjuter fullt och är 10 bakom. Ja, riktigt förvånande faktiskt att Kosmina klarar avstående skyttet så bra i den vind som är. Tar ordet ur mun på mig att hon är ju... När det går snett för Kosmina så är det ju stående, men den sätter hon alltihopa. Bogalitito Vetsryskan, 1 minuts tillägg. Och Sidek hade tyvärr då 2 i sitt första stående som vi inte fick se. Totalt 5 efter 2 skjutningar på Sidek. Ja, Sidek kan vi nog räkna bort ifrån allt vad toppplaceringar heter. Ja, ja, den första serien förstör. Nu är det viktigt för Mäkareinen här. Hon behöver ju sätta allt för ledning. Ja, nu är det skapligt. Ganska jämn vind från vänster till höger. Hon har blivit säker, den här tjejen alltså. Det ska man ju förstås inte säga. Då kommer den där förbaskade bommen. Och nej, så blir det till med 2 för finskan. Oj då. Ja, det var frågan om inte det var åtminstone 1 för mycket där. Oj då, 2 minuter för Kajsa Mäkareinen. Där ser man. Då åker hon kana lite grann i listan som ni ser. Men det är många som bombar väldigt mycket nu. Ja, och det är ju bara... Det är 2 som har skjutit fullt efter 2. Det är Gregorin och Scardino. Och här är Dombrasheva som har 3 i ryggsäcken när de kommer in. Det kommer inte bli några snabbare tider upp de första passeringarna nu. Så jag tror jag struntar den där kontrollen nu. Kom till se igen. Koncentrera mig på skyttet. Här visar Dombrasheva sitt rätta jag, men då kommer en bom på sista skottet, men hon sköt jättefint de 4 första. Det är ju intressant att det är några av de tunga namnen som sviktar här. Ja, bland annat har vi nu Henkel då i stående och hon hade ju inget bra första liggande skytte. Har bommat 2 skott hittills i sin ståserie. Ekholm startade 3,5 bakom tyskan. Ja, Henkel har bommat 3 i stå här igen. Oj då. 2 fall vi då. Som ger 8 efter 2 skjutningar. Här kommer den tredje. Christer, det blev 4 minuters tillägg på Henkel i stående. Oh, en av de absolut största favoriterna idag. Vi hade ju räknat med henne. Skjuter bort sig totalt. Ja, det är inte lätt. En till för Tofalvi. Ja, fortsatt bra jobb av henne. Jajamensingen. Och Noiner inne på vallen också. Träffar första. Ja, gör det. Men bommar du. Noterbart är att de bommar i liggande skytte nu, tyskan. Ja, och då förstår vi att det är inte lätt där ute. 1 minut. Tillägg. Totalt 3 för Neuner. Ja, klarar hon sista stående, då kan hon ju vara med och fighta sig. Ja, då. En bra placering. Kanske inte pallen, men det räcker, kan räcka långt för 17-träff. Ledning med 1.34 före Tofalvi. Och då har Neuner 1 minut mer tillägg än Tofalvi har. Och efter första skjutningen har vi ny ledare inne, Vali Zemerenko. Sekunden före Neuner. Ja, det är faktiskt så. Men hon har ju varit bra på distans i vinter. 3x4 sa jag väl i början. Ja, jag hörde lite smårykten att man skulle varna för Vali Zemerenko. Att hon skulle vara i bra form idag. Vi väntar alltså på Ekholm till första ståskyttet. Fortsatt bra skytt av estniskan Zauer, sköt en 1 här i sin tredje skjutning, går ut som andra tjej. 1.15 efter ledande Neuner, totalt 2 minuters tillägg på Zauer. Och vi Scardino då. Scardino, ja. Hur länge ska det hålla för Scardino?
Hon har fortsatt gynnsamt med vindarna. Det har du sett, sätter hon det här också? Hon gör det. Det är så gynnsamma vindare i stort. Ja, väldigt, väldigt svag vind från vänster till höger när Scardino är inne där. 3-0 betyder ledning förstås för Nadesha Scardino. Ja, det är imponerande. Otroligt imponerande. Nästan minuten. Det är koll på ballen. Ja. Nu håller vi våra tummar. Ja, det gör vi absolut. Blåser en del, men inte så där absolut våldsamt. Ser att hon tar om, andas. Jobbar, väntar för att få det ännu bättre och lutar att komma. Jajamän. Kör hårt nu, Helena, för nu är det bra vindar. Tar om. Vet att det gäller minuten. Och det viktiga är att det blir träff. Ja, det blev det så här långt. Fjärde sitter och så är det här för ledning nu, Helena Ekholm. Det är så skönt att se! Det är så otroligt imponerande. Vilken kyl alltså. Serien tog 47 sekunder, Christer, men oj, vad hon tjänar på det. Ja, visst. Ja, men att det blir träff. Det är det som du ser här, styrkan. Tar om, vårdar och här visar hon ju sin enorma skicklighet i det här stående momentet. Fantastiskt bra gjort. 17,8 sekunder är ledningen för Helena Ekholm före Gregorin. 17,8. Ekholm och Gregorin har skjutit fullt, liksom Scardino efter 2 besök på vallen. Som vet vi att Scardino har skjutit fullt också efter 3. Kuzmina. 6,6 efter vid 8,6 och Staffan är kvar på vallen och njuter, förstår jag. Ja, alltså det är kul att se Helenas agerande här. Alltså hon väntar ut vinden och det är vackligt att stå där, men framförallt jag är så himla imponerad just av det att hon orkar efterrikta och skjuta igenom varje skott trots de svåra förhållandena. Ja, jag måste säga Staffan, jag håller med dig fullständigt. Så otroligt kyligt och kallt ut och vara så kall och vänta ut vinden. Imponerande. Och jag kan ju nämna det, åktiderna här på andra varvet, då ligger Ekholm, har 50 åktid, bara 9 sekunder efter Kuzmina som är snabbast. Så det är bra fart i spåret också. Ja, det är ett gott tecken. Ifall det blir sekundjakt på slutet så kan det vara bra att ha det med sig i bagaget. Vi har Nilsson på vallen också. Hon har ju liksom koll på de flesta av konkurrenterna, Ekholm, men dock inte på Wallis Emerenko. Som alltså är väldigt snabb till en början, sköt fullt efter första och leder där. De var 12 före Ekholm efter första skyttet exempelvis, och så Tora Berger i sitt sista besök på vallen för idag. Det blev en minuts tillägg för Anna-Maria Nilsson. Berger ligger alltså sexa efter 3 skjutningar. Sa du att vi har nu 3 efterliggande, första liggande skytte. Tina Bachmann, tyskan, går in där. 12 bakom ledande Semerenko. Faktiskt 3/10 före Ekholm där. Och så Berger bommar igen. Ja, nu är han uppe i 5 totalt. Det är väl åtminstone någon för mycket för att det ska bli... Det är en riktig toppplacering för norskan. Får se vad som händer här med vinden också. Den kan ju fortsätta ställa till det. Och så Kuzmina. Mycket viktigt skjuter det här. Kuzmina och Gregorin. Ser att Gregorin tog några knäpp på diopten. De är alltså 2 och 3 efter Ekholm, efter det andra skjutet, de här tjejerna. De skruvar ytterligare Gregorin efter första bommen. Och nu har de problem här. Ja, båda har 2 minuters tillägg. Men jag tycker inte att det ska vara, det ganska gynnsamt faktiskt just nu ändå. Ja, men trötthet kommer in i bilden. Ja, det kan vara så. Nerver kommer in i bilden när man börjar upptäcka att åh tusan, jag är så här långt framme. Men ändå återigen lite förvånande att inte tjejerna söker sig längre ut till höger på skjutbanan. För det är mer gynnsamt att skjuta på bana 1-3 exempelvis, om man ser ur vindsynpunkt. Vi ser att Gregorin rasar här nu.
Hon är 1.32 bakom den där Scardino. Ja, ja hon är skicklig på vallen. Start nummer 22, Dorin sköt fullt. Ja, då går Dorin ut som nummer 3 efter 3 skjutningar. 1.21 bakom Scardino och 22 sekunder bakom Neuner när McHarainen kommer. Och här får det inte heller bli någon mer i tillägg om hon ska vara med och fighta som en medalj. Nej. Frågan om en sträcka med 3 minuters tillägg och 2 medalj. Sen att hon skruvar lite grann också, Kajsa. Det var ju inte riktigt flyt, för nu kommer den så riktig körare igen. Du ser på till och med på den här ögonlappen hon har att det fladdrar rejält nu. Ja, nu blåser det mer, väldigt mycket mer plötsligt, och det syns ju på resultatet här. Och du ser hon skruvar först och nu är hon lite villrådig och vet inte riktigt hur många knäpp tog jag, hur många ska jag ta och så vidare. Hon funderar. Bra beslut verkar som att hon gjorde det. Ja, bra gjort. Bra gjort, men 2 minuters tillägg, 5 totalt. Ja, och serien på 53 sekunder. Nu har du Dombrasjeva inne för sista. Det är viktigt skytte för henne också, men nu är hon också uppe i 5 totalt. Nu är hon uppe i 6 totalt, Dombrasjeva. Då räcker ju inte det här till. Nej, nej, nej. Aj, aj, aj. Nej, nej, nej. Bra tid efter första liggande skytte. Vitkova, tjeckiskan, går ut som 5, 22 bakom ledande Semerenko. Efter första skyttet är det alltså 15-16 tjejer som har skjutit fullt. Inte fler. Alla har inte passerat än där ute på första liggande, men det blir nog inte så värst många fler. Nej, och efter andra skyttet är det ju bara då Ekholm, Gregorin och Skardin. Oj, vad hände här? Ja. Dombrasjeva gick. Ja, men du, när hon är med så kan vad som helst hända, det vet vi ju. Ja, du ser hon står i staven i skidan där och det nyper fast. Ja, det börjar bli lite rysaraktigt det här nu. Enkel sista då. Eller vad säger Neuner menar? Neuner i sista skyttet. Nej. Vali Semerenko fick 1 minut i stående. Stannade vi en nu för tyskan? Nej, det gör det inte. Då är hon också upp i 5. 5 för henne också. Det är gångbart med 5 bom idag. Ja, gångbart är det kanske inte, men det är många som har det. Ja. Vali Semerenko 54 bakom Ekholm. Med 1 minuts tillägg. Det betyder att hon något vassare åker i stort sett i samma fart. Ja, vi ska se. Vi kan kolla. Ja, gör det. Det kan vara kul att veta. Ja. Neuner i täten före Berger. Hon har åkt minuter snabbare i stort sett än norskan, tyskan idag. Det här är alltså Jurilova. Ersättaren för Zaitseva. 2,5 bakom Jurilova startade Ekholm, så hon ska vara på G om en liten stund. Ren åktid skiljer ungefär 15 sekunder till Ekholms fördel på var 2 mot Semerenko. Så att Semerenko sköt kanske något snabbare nu. Ja, får hon ner allt här, ryskan, gör hon ju jättebra tävling. Bara 2 minuters tillägg så här långt. Säg till när du ser Ekholm, är det hon som kommer långt där borta, va? Förbi stora läktaren på andra sidan. Ja, det stämmer bra det. Ja. Då har den 300 meter kvar till skjutvallen, Helena. Nu har vi Scardino då, sista stående skyttet. Ska det bli 4-0 på vitryskan? Ja, det kan man ju undra. Och Evelisao Estniskan sköt fullt i sitt sista stående skytte. Nu är det nerver för den här tjejen förstås. Fixar hon det här? Fixar hon alla nollorna? Gör hon det? 3
bra vindar. Nu kommer tankarna. Kommer den köra nu precis? Hon väntar också. Hon är lite som Helena. Hon väntar ut vinden. Men hon vet ju vad som gäller just nu. Ja, men hon vet också att det gäller att vårda här. Nej. Nej du, där kom bommen. Men stannade vi än så gör hon det väldigt bra. Det gör det. Ja, mycket, endast mycket bra. En enda bom för Scardino Vitryskan. Och Ekholm lägger sig på matta nummer tre igen. Ja, varför inte? Ja, hon sköt in där. Ja, det är klart hon ska lägga sig där. Kan vi få svensk i bild nu? Gasparin, schweiziskan, har tappat en där. Scardino tar täten. Och Ekholm börjar väl skjuta nu, va? Med 58,5. Ja. Träffar första efter 24 sekunder. Hon väntar väl in vinden då. Tre. Det här är ett kritiskt ögonblick. Fjärde. Ja! Och femte. Det sitter. Ja! Nej, jag börjar vara kaxig nu, men hon har fått tillbaka tryggheten. Man ser det, och man såg på hennes inskjutning också. Det är klockrent. Så fantastiskt bra skytte så här långt av Ekholm. Ja, det är den sista stående femskottet som kommer att bli så jobbiga. För dig eller mig? Ja, för oss allihop tror jag. Ja, ledning i alla fall med 1-0-2,2. Och Jenny Jonsson och syrran drog på sig en minut i första skjutning. Ja, Staffan, vad säger du? Ja, det ser väl rätt bra ut, va? Ja, det är grymt bra. Rätt bra. Jag tycker det ser kanon bra ut. Skämt åsido, det är... Hur snabbt de där skotten idag? Jag vet inte. Jag tittar på Jennys skjutbild. Jenny var inne samtidigt och då måste jag prioritera henne eftersom att hon då ska skjuta ligga en gång till såklart. Så att jag har ingen aning faktiskt. Men det verkar ju som att det var träff i alla fall. Ja, det verkar vara så. Ja, det är bra, Staffan. Tora Berger. 1+1+2+1. Det är 5 minuters tillägg. Det räcker inte denna dag för norskan. Där föll den första av de riktigt stora favoriterna. Ja. Och det syns väl på hennes aktion efter målgång. Ja, det är tufft. Det är tufft där ute. Det är klart att Olympiamästarinnan i distans hade räknat med någonting helt annat. Och det hade väl både du och jag trott också? Ja, jag ska ärligt säga att jag trodde att Berger skulle vara uppe och nosa på en pallplats. Definitivt topp 6. Men det är så här skidskytte. Det gäller att ha en bra dag på skjutvallen på distans. Och sen att idag då ha lite gynnsamt med vinden. Och sen vara kylig också. Och inte kanske gör som Berger ofta gör, att hon matar på bara i sitt tempo. Utan att tänka på att det blåser. Utan hoppas på att det tar. Medan Helena då väntar ut vinden. På tal om det, Anne-Marie Nilsson är stående bara en minut. Totalt 2 på Anna-Maria så långt då i loppet. Bra start för henne också. Och så har vi Kosmina då. Får vi se om hon klarar av sista då. Hur sköt Dora är här då? Han, du ser det någonstans Nej. Där? Nej. Ska se då. Hon poppar inte upp här så du har hon... Nej. Hon har kanske inte skjutit än. Nej, jag tror att Kosmina åkte i kappen. Det verkar så. Ja, nu är hon uppe. Ska det bli 5 bom för Kosmina också totalt då? Just nu är det så i alla fall. Det blir 6 också. Och Gregorin bommar också. Ja, det blir 5 för Kosmina också. Oh. Och nu bommar slovenskan här. Rejält i sista skyttet och det har ofta hänt. Oj då. Ja, nu har vi Dorén in, hon började också med en bom på första. Det är ändå inte så våldsamt vind just nu när de här tjejerna drar på sig. Det kommer i stort sett rakt bakifrån, men klart att det tar ju i kroppen lite grann och det blir svårt att hålla. Dorén var ju 4 efter 3 skjutningar här. Jaha, det blir bara en. Det är 3 totalt för Dorén. Det är ganska bra det idag. Det är väl ganska bra, det är ganska gångbart.
Hon straffar ju nu Neuner och lägger sig väl som tvåa om hon hinner fram till 42-29. Det kommer hon att göra väl. Hon är tvåa, hon är 50 bakom den där Scardino. Ja, och Sidek är klar med sitt skytte. Totalt 8 minuters tillägg, går ut som 14:e tjej. Och vi måste nu ha koll på Vali Semerenko. Startnummer 48. Ja. Har du det, Kalle? Jag har hyfsat koll, absolut. Hon har en minut tillägg efter två skjutningar. Jajamensan, 54 bakom Ekholm. Mäckareinen i sista. Ja, Mäckareinen i sista stå. Dombrasjeva i mål. En sexbom. Det är inte så kul att ta med sig då. Det är väl mållinjen. Så bommar Mäckareinen igen. Är hon också uppe i sexbom, sjubom. Mm. Alltså det här är bara en liten parentes. Om nu finskan åker kana i protokollet och det fortsätter gå bra för Ekholm, så är det inte så förbaskat dumt för den totala världskuppen. Nej. Bara så att du vet. Neuner i mål med ledning. 1-28 tills vidare. 1-28 före Berger. Neuner, Berger, Dombrasjeva. Tre tunga namn. Har 5-5-6 bom. Ja. Har vi ytterligare en tjej som har skjutit 2-0. Det är Vitkova, tjeckiskan, fullt hus även i andra skyttet. Går ut som fjärde tjej, 29 bakom Helena Ekholm. Så vi måste hålla koll på de här som fortsätter att dunka nollor. Absolut. 63 var det, va? Startnummer 63. Ja. Veronika Vitkova från Tjeckien. Hon var 55 i sprinten. Bara en sån sak. Men nu är det andra saker. Nu är det distans. Nu är det blåst. Nu är det 4 skjutningar. Mäckareinen ut som 11. 4-0-3 bakom Scardino. Som hon antagligen inte har fått stryk av tidigare vinter. Och Henkel avslutar med en etta då i sitt sista skytte. Det här är Tofalvi, sexan. På väg mot målet. 9 efter 4 skjutningar var rumänskan. Så hon gör ju en skaplig tävling med bara, citat, bara, slutcitat, 4 bom. Och så har vi Vali Semerenko då efter 3 skjutningar. Ja. Fyllde på med ytterligare en minuts tillägg. Ja, då en 1.51 bakom Ekholm. 1.51 bakom Helena. Och vi ser att de är rätt sluttjejerna också efter det här tuffa 15 kilometers loppet, och det kärva föret gör att de får slita otroligt hårt. Ekholm, Scardino vid 10,5 kilometer så skiljer 1,17. Vi gjorde lova inne för sitt avslutande skytte upp. Och har gjort en bra tävling så långt, bara 2 minuters tillägg. Jag vill bara säga att Ekholm går snabbare än Scardino i spåret just nu. Ja, det kan ju vara väldigt bra. Det hade ja, men det är en hel del sekunder, det kan vara viktigt. Jorlova kämpar i vinden. Ja, hon är med och fightar som en medalj här i ryskan, ja, för visst. Tusan. Tyvärr kom en bom för hennes räkning då på slutet, men det stannade vid 3 för Jorlova. Här kommer nu dagens sensation, Scardino, och leder med 15 sekunder. Ja, hon har tagit mycket stryk i spår på slutet, den saken är klar. Ja, hon har ju inte den fysiken, men mycket, mycket starkt skytte. 19 träff i den här blåsten och den buga vinden som är. Hon har fått dryck på 35 sekunder av Neuner på slutvarvet. Ja, väntat, väntat. Vad sa vi nu? Det är den här Vitkova.
Ja, vi har några tjejer som vi måste hålla extra. Ja, är det någon mer, Kalle? Nummer 63 och det är 48 Vali Semerenko. Ja. Och hon har då 2 minuter tillägg efter 3 skjutningar Semerenko. Ja, ryska. Har sent startande då. Gusheva, nummer 89. Du får ha lite småkoll på henne. Jag har småkoll på dem, ja. Nu har vi Ekholm inne. Nu vill jag se bild på henne. Absolut. Oj, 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 oj. Var är kameran på Ekholm? Snälla någon, ta in den nu. Ekholm träffar första, träffar andra. Oj, oj, oj. 3 träff på Ekholm. Ja. 4 träff på Ekholm. Ja, 5 då. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja! Yeah! Det där var guldskottet, säger jag direkt. Hon skjuter banne med fullt. Ja, det är helt otroligt. Hon skjuter fullt, tjejen, i detta busväder. Ja. Sätter hon ner varenda svart prick. Det står 0-0-0-0. Ja, sagolikt. Vilken tjej. Titta, 2 minuter, 47 sekunder och 5 tiondelar till. Ja, det ska ju mycket till att hon ska tappa det, men vi får inte glömma bort att det finns en del tjejer som är duktiga som är kvar, men 4-0, det är så jäkla bra. Ja, det finns ju ingen som tar henne, det fattar du. Va? Ja, jag hoppas du har rätt. Ja, men du har ju sagt det också. Så jo, nej, men det ska mycket till. Jonsson, syrran, sköt också fullt i stå. Ja, det ligger i släkten om man säger så. Ja, det ligger i släkten. Staffan! Gråter du eller? Nej, man måste samla ihop sig. Det blir mer tävlingar, eller hur? Ja, men säg något. Helt, såg du serien den här gången? Ja, för tusan. Det är helt fantastiskt. Det är helt grymt. Alltså. Det är jobbiga förhållanden. Helena skjuter en kantra i 4:e skottet, men de räknas också. Och Kalle får väl förklara det med nollklubben. Det ska väl mycket till om någon ska slå henne i alla fall. Det är ett som är säkert. Ja, det kan jag sätta nästan huvudet på att det ska. Men vi får inte ta ut fullt ut ännu. Men det är så otroligt imponerande det hon gör idag. Det går inte med ord beskriva det. Jag vill påstå att det finns ingen annan i världscirkusen som klarar det Helena gör idag. Det är så grymt, grymt bra gjort. Vad var nollklubben för någonting? Ja, det är en sån som alltså man i ett mästerskap när man lyckas skjuta 4-0. Då kommer man med i den så kallade nollklubben. Oj då. Och jag tror inte att det är många som har gjort det i av svenskar på VM eller OS. Och i sånt här väder? Ja, precis. Alltså, det är ju extra ja, det. Ja, det är ju dubbla nollklubben. Ja. Vi ska se här efter första skjuten om jag har sett. Ryskan Romanova sköt fullt, var i sig 30 bakom, men vi får se om det är någon annan av oss helt. Kuzmina mot mål, mot Bergrens 51-53, det fixar hon. Norskan är nere på 4:e plats. Men det lutar ju basken är så smått åt medalj för Scardino. Och hur långt ska det rätta för Neuner, Montro, som bara är 15 bakom den där vitryskan? Ja, jag tror det kommer att komma någon tjej till som skjuter kanske 0 eller 1. Gregorin hade ju någonting riktigt bra på gång men tappade allt på slutet. Då ska vi ha Marie Dorin väl mot mål strax. Var har vi Dorin? Ja, hon låg efter 4:e skyttet på 3:e plats. Ja, en mycket, mycket stark insats. Ako såg ni är i mål också. Dorä är i mål. Hon ligger 3:a, 47 bakom Scardino. Hon är 32,5 bakom Neuner. Bra skytte av Anna-Maria Nilsson. Fullt hus i sitt andra liggande och totalt 2 så långt på Anna-Maria är också mycket, mycket gångbart idag. Ja, vad går hon in då? Vi ska se. Ja, hon ska dyka upp snart, va? Definitivt räcka till topp 20. Jajamän, 13:e plats. I och för sig 3:16 efterledande Ekholm, men bra skytte av Anna-Maria. Och Macarainen närmar sig målet. Men det blev inte någon klang- och jubelföreställning för finskan denna dag. Nej, men hon har gjort ett fantastiskt VM. Ja, visst. Hon måste ju också få ha en lite sämre dag på jobbet. Mm.
Du har koll på Vallis Emerenko också. Jag har inte sagt det, men Jenny Jonsson då efter sina två skjutningar så gick hon ut som 17:e tjej då. En minut tillägg, bara 2:07 efter ledande i syrran då. Och så en sen startande Vita Semerenko då. Observera här, Christer. En minut tillägg, bara 23 efter Helena. Vita Semerenko, startnummer 82. Så vi får hålla koll här. Absolut. Vita Semerenko som slängdes in som reserv. Istället för Oksana Kvostenko. Ja. Vi se om det här är nu Vitkova. En av dem där vi måste ha lite små koll på förstås. Men ni ser, ja, nu skjuter hon ju bort sina möjligheter här. Ekholm nu i 13,5 kilometer leder med 2:58 före Scaradino. Drygar ut. Ja, 11 sekunder till har det blivit. Bra skytte ändå av den här Vitkova, tjeckiskan. Ja. Men hon tappar ju mark här nu. Fightas med Neuner och fjärde platsen kommer att vara någon sekund efter Neuner. Paritet med Bachmann. Vitkova ut som sexa nu. 2:07 bakom Helena i det läget. Ska följa här Ekholm. Alltså 2:58 noterar vi på det där pappret tror jag. Har vi Vali Semerenko i stående då? Vi har ju faktiskt en nolla här, en bra chans att ta medalj, men det tar tid för henne och det är lite besvärligt, fortsatta vinnar. Vi vet med sig att här gäller det att hålla i systemet och jobba hårt för att få träffarna. Vi kämpar verkligen åt här. Ukrainskan, där kommer en minut. Se på nummerlappen att det fladdrar ganska friskt just nu. Ja, ah, det blev två. Ja. Då kan vi räkna bort varje. I alla fall från den absoluta toppstriden. Startnummer 86 då Romanova drog på sig en minuts tillägg i sitt första stående skytte. Och här ser vi Ekholm fightas på slutrundan. Ja, hon går fortare än sina konkurrenter här. Det är klart, nu är det bara ösa. Nu är det över 3 minuters ledning för Helena Ekholm. Och det är inte mer än 400 meter kvar. Ja. Och återigen, vilket skytte. Alltså, det finns inte ord. Ja, hinner vi med att gå till Peter, då får du vara snabb. Ja, vi tar ett jättekort snack med Anna-Karin här. Hur svårt var det då? 8 bom för dig idag. Det... Ja, det var väl främst i min första ligg som det var riktigt svårt att kasta dem som bara den. Vad säger de Helena här då? Det är 4-0. Ja, det är starkt gjort idag. Det är det. För det är inte lätt på vallen, det är det inte. Absolut. Okej, nu är hon på väg mot Målviska. Tack så mycket. Tack. Ja, här kommer alltså Helena Ekholm. Hon kommer att ta täten hur mycket som helst, över 3 minuter. Är du orolig för Vita Semerenko? Nej, ska jag vara helt ärlig så. Du är inte det. Är det guldtjejer som kommer tror det, jag tror det. Man ska inte vara för kaxig och tro, men jag tror att det ska mycket till om hon ska kunna slå Helena. Ja, mycket talar för att det är ett nytt VM-guld för Helena Ekholm. Men vi är inte riktigt 100, bara 99,9 så här långt. Jag sa för ett par år sedan i Sydkorea, här kommer våran sköna Helena. Jag upprepar det gärna. Som hon har åkt och som hon har skjutit. Härligt att se. 3:01,7. Det kan vara en guldtid. 0-0-0-0 i protokollet. I busväder. Ja. Fruktansvärt bra. Ja, det är så fruktansvärt skickligt så det finns inte. Alltså det ska inte egentligen gå att skjuta så bra som hon gör det i den vinden. Men då är vi sån där kylan. Det kommer en rejäl vindkörare, men hon bara väntar några sekunder extra tills det liksom blir att hon har kontroll och så tar hon skottet. Det är så jävligt bra så det går inte att beskriva. Nej.
Nej, det är svårt att hitta de rätta orden ibland, Kalle. Ja, med tanke på att hon gör det så på ett sånt fantastiskt sätt. Ja. Men alltså, Neuner har 5 bom. Kosmina har 5 bom. Berger har 5 bom. Alla de stora namnen skjuter åt Helsefyr. Dombrasjeva 6 bom. McRainen 7 bom. Sidek 8 bom, Henkel 9 bom, ja. Och så står hon där med 4 nollor. Ja. Vad är det frågan om? Ja, precis. Va? Nej, men hon är absolut, vill jag påstå, den säkraste damen att skjuta. Hon hade lite problem med en liten svacka, men det måste man ju få. Men det hon visar upp i stående i den vinden idag, det är så sagolikt bra, så det finns inte ord. Ja. Var är 82an? Var är Vita Semerenko? Vi får vänta ett tag till. Ja. Uff. Vi kan göra en koll på var 2 i åkning mellan Semerenko Vita och Helena. Hittar du någon jämförelsetid? Jag letar. Ja, det är bra. Vita, ja du, det skiljer faktiskt 2 sekunder till Vitas fördel. Med 2 sekunder snabbare än Helena på var 2. Ja. Tyskan Bachmann som har gjort ett bra lopp så långt, bara 2 minuters tillägg. Det här är ju tjej som kämpar med sitt stående skytte och gjorde det. Har bra skytte i liggande, men stående har kämpat med. Här går det ju riktigt bra och det blåser hyfsat rejält ändå. Ser hon fightar som en pallplats. Jajamän, imponerande gjort. För 1000. Bara 2 totalt, ja, är... för Bachmann. Vi ska veta, hon är ganska vass i åkningen och Bachmann. Och är ju i första loppet hon kör på det här VM:et. Klar 2. Och 22 bakom. Och Jenny Jonsson drog på sig 1 minut tillägg till i sitt andra liggande skytte. Går ut som 23 då. 2 minuters tillägg så långt. I mål alltså Ekholm, Scardino, Neuner, Doran, Jorlova, Kosmina. Men det kommer att bli några förskjutningar där, i alla fall bakom Ekholm. Förhoppningsvis inte framför, allt beror på Vita Semerenko. Bachmann, när hon går ut till godo på Scardino efter 4 skjutningar, då har hon 25 sekunder. Det kommer nog tyskarna klara av. Ja, lätt i honom. Hon är betydligt vassare i åkningen. Och då är frågan om det blir någon medalj för den här överraskningen, Scardino. Fabiana Maria Nilsson för sitt sista stående skytte. Håll ihop nu det här, då gör du en riktigt bra insats. Ja, det är ju jättebra. Nu har vi tittat där uppe och vem är där på vallen du? Det är 82an som du efterlyste. Det är 82an Vita Semerenko, hotet mot Ekholm. Anna Maria, håll i nu. Och Semerenko skjuter. Oh, vad bra hon skjuter, när säger nu. Oj, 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 vad bra hon skjuter. Ja. Och skjuter fullt den rackaren. Ja, och Anna Maria spricker fullständigt här i sitt stående. Tyvärr 4 minuter i sista stående. Ja, vi ska bara titta på tiden för Vita Semerenko här. Hur långt efter hon är, Ekholm, när hon lämnar vallen. Det är viktiga sekunder att hålla koll på där. Hon är 23,6 bakom. Har 1 stående skytte kvar. Och då kan väl Helena kommentera bland annat detta. Ja, Helena, 0-0-0-0. Det finns någon där som hotar lite grann. Samtidigt som vi stoppar in en svensk flagga här. Vad säger du själv? Ja, det är helt otroligt. Och, vilket lopp. Är det ditt livslopp? Ja, jag vet inte, närheten i alla fall av det. Du, vi står knappt upp ordentligt själva här i blåsten. Hur var det för dig på vallen?
Det var fruktansvärt blåsigt. Första stå framförallt, då stod jag och kämpade länge för det var vinden vet tag riktigt rejält. Ja, vi ser bilder på det här där du tar om och tar om. Du har 60:e sjutid på den här. Ja, det förstår jag. Det kändes som att jag hade på att fastna där på mattan. Hur tänkte du? Nej, jag visste att idag är det skyttet som avgör och skjuter man fullt idag då spelar det ingen roll hur länge man har stått där. När du väl kom ut ifrån halvvägs in i loppet där och har skjutit fullt, berätta lite om dina tankar. Ja, det kändes jätteskönt och tänkte nu är det bara för att sätta så mycket som möjligt av det som är kvar. Var kände du var nyckeln sen då? Det var ju framförallt skyttet, att jag lyckas hålla mig lugn och vänta ut vinden. Var kände du själv? Du hade någon kantare eller ett par kantare. Var kände du själv att det var lite kritiskt? Jag tyckte varenda skott var nervös att jag hade bommat för det var... Det blåste så himla fram och tillbaka så man visste aldrig riktigt vart man var någonstans. Här har vi fjärde skyttet och har precis dragit iväg där. Berätta om det. Ja, det var lite lättare än första stå i alla fall. Det blåste inte riktigt lika mycket. Men det var även där jag försökte vårda och tänkte jag ska då inte slarva bort något skott. Helena Ekholm, du har sagt alltid att distansen känns som min disciplin. Men jag har aldrig lyckats fullt ut ordentligt i ditt mästerskap. Nu kom du då? Ja, det var ju skönt. Jag hade faktiskt på att tänka på uppvärmningen innan att jag kanske blir femma i år och så blir jag ta en medalj nästa år. Vi har två senaste VM och jag var 11-8. Så jag har tre placeringar till och det är fem. Ja, men då har jag två nästa år. Vi kallar dig för världsmästare nu och jag säger ett jättegrattis. Tack så mycket. Skynda tillbaka sen. Jajamän. Jag vill få höra mer från Helenas sida senare i afton. Nu ska vi följa. Här kommer alltså tvillingsyran till den här vita Semerenko. Som vi måste följa så väldigt noga just nu. Ja, vi såg också att Vitkova gjorde en bra skjutning trots att hon bommade in i sista skjutningen. Men hon gör en mycket, mycket stark insats på skjutvallen. Efter fyra skjutningar alltså Ekholm 2.22 före Bachmann. 2.47 före Scardino. 3.37 före Marie Dorin. 3.46 före Neuner. Och så Vitkova på sjätte plats. 3.52 efter det väldeliga avstånd mellan Ekholm och de övriga. Sen är frågan vad Vita Semerenko gör åt det här. Vad hon mäktar göra. Vi får inte glömma bort Guseva heller. Hon har, alltså hon har ju ingenting mot Helena, men alltså på pallstriden här så finns det några tjejer som kan lägga sig i. Kollar om jag hittar någon sen starten som har gjort det bra från början i loppet. Vi har ryskan Guseva i bild nu på tredje skyttet. Hon ligger ju skapligt med den här ryskan som vi ser. Men hon behöver skjuta fullt om hon ska ha med medaljstrin att göra. Ja. Hon åker inte riktigt så fort så att det ska räcka till annars. Ajajaj, slarrar iväg sista där. Ja. Hade faktiskt riktigt bra med vinden. Inte alls någon våldsamt. Kom lite grann från vänster till höger. Ja, det är ju Semerenko här. Vi ska se här på fjärde varvet om vi kan hitta Semerenko i åkfart. Kontra Ekholm. Hon är vid 10,2, är hon 29,8 efter då. Hon tappat ytterligare 3 sekunder jämfört med Ekholm. Vid 10,5 är det 31,8. Nej, det ska inte gå. Hon ska skjuta en stående till också. Hon ska skjuta en stående till och åka ett varv till. Bli lite tröttare till. Men det är ju spännande att ha en tjej att följa kontra Helena förstås här på slutet. Visst är det? Ja, oja. Oh
Bachmann gör ju en mycket, mycket stark insats i Tyskland som är på väg in mot mål. Tina Bachmann, ja. Ja. Hon har ju kämpat hårt med sitt skytte och framförallt då har hon haft stora problem med det stående skyttet. Men du vet, den här Tina Bachmann, det är en tjej som trivs i antimassisk. Här vann hon för några år sedan. Det är hennes enda seger överhuvudtaget. Ja, precis. Och den har hon vunnit just här. Så visst trivs tyskan på denna plats borta för Uralbergen i västra Sibirien. Ja, faktiskt, det blir så att det här kan räcka till medalj för Bachmann. Ja, det kan det mycket väl bli. Hon går ju in som tvåa nu i alla fall. Vi har ju då Semerenko som är ett hot då. Och kan vi se om vi har någon mer sent startande då. Det är 11,3, 32,7 alltså mellan Semerenko och Ekholm. Ska inte stå på förrän vi har vita Semerenko på gång in i skidstadion. Beskon, 5 minuter och mer därtill efter. Här kommer du vita. Nu är vi 11,6. Hur tycker du? Titta på hennes åkning, Kalle. Vad tycker du? Vad ser du? Ja, det ser väl okej ut, men jag tycker inte det är samma driv som på Helena Ekholm. Inte. Nej. Jag tror att hon, även om hon skjuter fullt så har hon fightat som en pallplats, men ett hot mot Helena är hon inte. Om hon inte hittar någon turbo om hon skjuter fullt till sist, då har hon en jätteturbo lägga in på sista 3 km slinga, men jag tycker inte det ser så ut. Har hon en bit att köra till dess han kommer fram till vallen och ska ge in kringelkrok här inne på skidstadion. Det vore ju lite halvkul att få in en klocka i bild på henne. Ja. Bra skytte av norskan, Jori Mörkve sköt fullt i stående men hade tyvärr 2 minuters tillägg i första skjutningen. Det var ju många som trodde på syrran, Vali Semerenko idag. Jag har sagt att hon har varit 3x4 tidigare i vinter. Och så poppar då den här vita in som reserv för Kvostenko. Och gör det så fruktansvärt bra. Får inte se Jenny Jonsson, sista skjutning, hon har 74 träffat. 3 av de 4 avlossade och sett sista nu Jenny. Nu fick vi in en klocka i bild. Ja, ni ser Ekholms tid där, 38.43,8. Var står hon? Hon står långt bort på vallen. Hon har långt till dess att klockan stannar sen. Men det är lugnt, är skotten Christer. Viktiga. Men hon kör för medalj här. Klart hon gör. Nej du, nu är det definitivt. Nej, men medalj har hon chans på. Klart att Ekholms guld är hemma. Det var det jag ville säga. Ja, och nu spricker hon här fullständigt. Ja. Jenny Jonsson ut som 25a, totalt 3 minuters tillägg. En liten chans faktiskt ändå. Ja då, hon har en liten chans. Visst har hon det, om hon har ork på slutet här. Semerenko, tvillingen. Stark jobb, droppa in som reserv och göra en så fantastisk plats. Ja visst, så är det. Nu är guldet hemma, hörru. Nej. 2.45 bakom alltså går hon ut. Som trea. Ja, 2 sekunder till godo på Scardino. Ja. Nu blir det köra om. Så det bara ryker om bronspengen. Ja. Ingen når guld. Ingen når väl silver som Bachmann har i sin hand. Vem tar bronset? Vita Semerenko eller Nardesha Scardino? Ja, det lutar väl åt Semerenko tror jag. Vi ska göra en snabb jämförelse mellan de två på varvet då. Och
Hittar du någon? Ja, Vita har nionde åktid och ska vi se. Scardino har 23:e åktid. 45 sekunder efter är Scardino. Nej, då lutar Vita är bara 25. Brons för Vita Semerenko. Så är det. Den här tjejen är i bild alltså, som vill få följa större delen av slutvarvet med tanke på hennes situation. Ja du, om vi leker med tanken på att vi får in Semerenko som trea. Då har vi Ekholm, Bachmann, Semerenko, Scardino, Neuner, Dorin, de sex första. I så fall. Ja. Men det är inte säkert, det kan ju ske lite förändringar här. Det är ju några på väg mot mål, den här tjejen till exempel. Vitkova. Nej, hon har tappat. Nej, hon åker inte lika fort som fransyskan. Och definitivt inte lika fort som Neuner. Hon har tappat. Och Guseva då? Nej. Räcker inte heller. Så är det ju en, det är ju en ganska, om vi leker med de här namnen så är det ju ganska intressant att se hur många favoriter som föll. Ja, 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 visst. Vi sa det igår, vi sa det tidigare att just i distans i de stora mästerskapen så dyker det upp en och annan jätteöverraskning, och det är ju Scardino så här långt förstås. Och det är klart att Vita Semerenko är en liten chock om hon tar medalj och får hoppa in i sista sekund som reserv. Ja, vilket lopp hon gör. Men jag tänker att i morse hon kanske fått reda på att Kostenko har dragit på sig en förkylning och hon hoppar in. Hon gör ju en otroligt bra insats. Gossiva som vi följer alltså, ryskan mot mål. Det här är ju en tjej som inte har tävlat så mycket i världscupen i vinter. Men hon är en bra skytt. Ja, vi kan väl göra ett litet inhopp hos Peter och Staffan som är där nere i studion nu. Ja, jag kallar honom för guldkaptenen nu, och för nu är det klart. Ja, det verkar så. Fantastiskt kul. Vad känner du? Det är så svårt. Man känner sig mest tom nu. Och så tänker man, jaha, vad kommer härnäst? Det är svårt att sortera, samla tankarna. Jag är otroligt glad för Helenas skull. Och framförallt om Kalle och förklarar det här med nollklubben. Det är stort alltså. Det är jättestort i skidskytte. Och framförallt känns det som ganska svårt att övertrumfa 0-0-0-0 i det här busvädret. Hur svårt har det varit på vallen? Ja, alltså det är ganska svårt att förklara. Det handlar otroligt mycket om just det som vi har pratat om lite grann tidigare. Försöka hålla demonerna borta. Och vi pratar väl på skjutbanan idag, så ja, när vi körde på skjutbanan inskjutningen, så pratade vi mycket om att man skulle försöka vänta ut de här byvindarna så att man fick en stabil position. Och det ser vi verkligen här i det andra, eller första stående skjutet. Ja, men det är liksom, skjuttekniskt är det så otroligt viktigt att man verkligen försöker hålla kvar och försöka efterrikta så att man är kvar i pricken när skottet har gått. I synnerhet när det här vädret. Hon hade här, nu har jag ju tickat på. Senast jag såg var hon 79:e skjuttid i det första stående skjutet. Hur imponerad är du av hennes sätt att hantera den här situationen? Jag är otroligt imponerad. Det är nog ett av det bästa hon har gjort. Jag tycker det här är i paritet lite grann med det Helena gjorde när hon vann världscupen här. Och tävlade med Katte Willem och drog in sista ståskyttet där med i princip alla i liggpricken. Det här är nästan strået vassare faktiskt. Häng kvar då, Staffan. Nu är det grejer på gång. Ja, vi är på väg att ta Vita Semerenko mot målet. Hon tar nog sin bronsmedalj. Hon har drygat ut med ytterligare 4 sekunder mot Scardino. Det skilde 6 sekunder vid 13,5. Det skilde 6 sekunder vid, ja. Men det ska väl hålla för henne, va? Hon hade bara 2 sekunder till godo när hon gick ut, ja, så att hon drygade ut. Det ska räcka det här. För hon har ju koll på läget också. Hon får veta hela tiden hur hon ligger till.
Men det var ju lite spännande där ett tag. När vi inte riktigt 100% kunde säga att guldet var säkrat för Ekholm. Även om vi väl bägge två sa det när hon hade skjutit färdigt. Ja, nej, men man förstod det med 4-0. Ja, det är åkning hon visar upp idag. Ja, och när de här etablerade missar så förstod man att det här ska mycket till om någon ska straffa henne. Det finns alltid den där lilla miniprocenten kvar, vet du. Det är ju ändå idrott. Ja, så det hela det. Andra handlar om. Och värre under har skett i den här ibland märkliga världen. Men alltså svårigheten just att klara av, jag menar, även om det hade varit kanonfina förhållanden att komma in och veta att du har läge att skjuta till ett guld i sista skjutningen. Det är så otroligt starkt gjort. Och sen med här, ytterligare den här dimensionen med den här otroligt svåra vinden att kontrollera och ändå sätta dit fullt hus. Det är så sagolikt bra. Så det är... Sarjana Reppo som ni såg i mål, 22-årig finländska. Och Henda Kamming. Det vet Kalle mera om, som kan mycket om finländsk skidskytte. En del i alla fall. Ja, en del, absolut. Ja, då, för tusan. Vi ser att hon är trea där. Ja, det är 4 sekunder. Hur trött är hon nu? Hur trött är Semerenko? Vilket är störst knall, Vita eller Scardino? Det är väl Scardino i så fall? Ja, det är Scardino, absolut. För i och för sig Vita ju också en skäl för att hon valde syrran är bättre, men det är klart vi ska komma ihåg att hon har ett sent startnummer här och vi såg klara tendenser igår att ju senare under dagen man åkte ju tyngre gick det. Och vi ser att det börjar mörkna, solen försvinner, snön blir kallare, det blir lite kärvare. Så vi får se här om hon klarar av att hålla undan. Ja, ledaren fick inte springa med längre för att man måste springa hur långt som helst och sekundera. Och nu är hon alltså inne och hon ska runt där borta innan hon kommer in på upploppet och en klocka i bild skulle liksom underlätta situationen. Klockan som ska gå mot Nadesha Scardinos tid för Vita Semerenkos vidkommande. Nu svänger hon snart in på upploppet här. Och nu får vi klockan i bild. Hon ska straffa 50-10. Hon har 20 sekunder på sig och hon kommer att fixa det med lätthet. Kommer hon att puffa ner Scardino till fjärde platsen och själv knipa den så hägrande bronspengen. Ja, otroligt starkt upp av den här tjejen också. Och lyckliga ukrainska ledare där. Hon kliver in som reserv och får ta med sig en bronsmedalj. Starkt. Ja, guld för Ekholm, silver för Bachmann, brons för Vita Semerenko. Det är du, Kalle. Det är du, Staffan. Det är du, Peter. Du får ta över nu förresten, för Staffan är vi kvar. Det här är ju så himla roligt. Vad så säger du om den här pallen när du ser den ordentligt nu? Ja, den var väl kanske inte så jätteförutsägbar. Om sanningen ska fram så tycker jag man hade väl lite på känn att Helena skulle kunna ställa till med något idag. Men man är ju aldrig säker. Jag tror du skulle säga med ett undantag när. Ja, nej, men det är ju, hon har ju skjutit jättebra, men det är... Det är jobbigt med mästerskap, det är det för alla, det är för aktiva, för ledare, men det är såna här dagar som man på något sätt känner att det är så väldigt värt att hålla på med det här. Helena har ju under säsongen delvis kämpat med sitt liggskytte och lagt ner ett väldigt jobb inför VM här. Nu har hon 50 träff i följd i det här VM:et. Berätta om hennes arbete med det här, det du vet. Ja, alltså det, man pratar ganska mycket med varandra lite sådär om ja, vad felet kan vara, va? Men i Helenas fall så handlar det mycket om just det här att blir det några bom för mycket så blir det lite taskigt självförtroende. Och då handlar det om att skapa situationer där man liksom kan få tillbaka det här självförtroendet. Och det handlar då om sådana enkla saker som till exempel jag vet att hon kortar skjutremmen 1 centimeter och tyckte att hon fick bättre stabilitet. Det tipset fick hon av Jonas Edman. Jag tyckte när jag såg på tv-upptagningen bland annat att hon blunda lite för tidigt i avfyrningsögonblicket i ligg, vilket hon säkert har jobbat med också. Men framförallt så vet jag att Wolfgang brukar köra lite såna här olika typer av skjutövningar som jag misstänker att han har smygt in. Och de känner förmodligen inte varken jag eller någon annan till. Utan, men det brukar vara lite sånt där. Det handlar hela tiden om att bygga självförtroende egentligen. Intressant, vi är ju på ett VM, men det här räknas ju också in i världskuppen. Mäkeräinen var en av väldigt många toppåkare som hade... Jag vet inte hur många bom det blev till slut på Mäkeren, 7 eller 8 eller något sånt.
Det intressant är ju vad det här innebär för världskuppen också. Hon är väldigt nära med Carina. Ja, det kommer ju att bli alltså, strid på kniven in i det sista. Och det är väl det som är tjusning lite grann med sporten när det blir den här typen av uppgörelse. Det är väl lite samma situation som Helena hade med Kati Villen för 2 år sedan. Då. Men det känns lite grann som att ja, de är ännu fler den här gången. Det är inte bara Mäckerinen, det är Neuner, Henkel kan vi inte heller räkna bort. Så att det kommer att bli spännande tävlingar nu både framöver och under VM och även i Oslo. Då. Vet du vad vi gör? Vi fångar in Wolfgang Pistler. Wolfgang, congratulations. You're satisfied? Not, yeah. And even a bit more. Yeah, today was a perfect race. She was in a shooting range. She was so focused. She fight for the shots. I think it was one of the best races what in Badland was. It was so difficult to shoot, and if you shoot here 4 times 0, it's great. Can you tell us how you sounded when she had that last shot? Yeah, I was happy. It's clear. I was happy. I thought only that you hit, but I think I was nearly short that you make it. It was a. This day was for me was after the last time 4 times shooting. It's remembered me so much on Magdalena. It was the same. Magdalena makes his bronze medal in Pokljuka, and then comes the next race. She won with clear, and I think Helena was the same. The stone was so big from her that it fall after the medal, and she showed everything what she can do. Today we thought before she make a medal. Was this the best race in her career? From the tactic, from the Instellung, it was the best race in her career. The best. The best race in your career as a trainer too? I have many good races, but it was one of the, I say so, it was one of a race what after the Olympics last year, I the whole summer, I worked for this that we make here world champion, and after the third, everybody who knows me knows exactly that I was not satisfied with the bronze medal. I want the gold medal here, but now I'm satisfied. And now you have the 2 medals that you predicted before this. Is it going to stop here? We have our goal, but I never stop. We worked hard. We have this relay, what is our biggest goal. And the mass start is a really good chance after, for... After this race, everything can happen. And what said I before in Östersund, we hunt Mäkerinen. And we hunt, and today the game is open for the total World Cup. That's even more important for you. For me, it's more important. These are the best part of it. Okay, thank you, Wolfgang. I know that NRK wants to talk to you. The svenskar i blickfånget överallt här i denna mixade zon där Norge dominerat som de gjort ihop med Tyskland tidigare under det här VM:et. Men nu är det Helena Ekholm och Sverige som tilldrar sig all uppmärksamhet och tro det efter den här fantastiska uppvisningen. 0-0-0-0. Det tål att upprepas i ett väder som var någonting alldeles utöver det vanliga där folk sköt 7-8 och det var hur tufft som helst. Jag vet inte om vi ska runda av härifrån med detta. Det lär komma uppföljningar ifrån tävlingen naturligtvis. Vi har ingen tävling imorgon, men vi har tillbaka 13.45 på fredag. Då handlar det om herrarnas stafett och nya svenska chanser förstås. Följ uppföljningarna i Sportnytt under kvällen här och hoppas att ni har en bra till dess.